Ja, ni som var på min förvirrade live här tidigare, det var inte riktigt så som det här var planerat idag, utan jag blev alltså tvångsomhändertagen av psykiatrin idag. Och det var polisen som hämtade mig. Jag var inte riktigt förberedd, jag låg och sov efter middagen och slöjade hemma och var inte alls förberedd på det. Så. Och de har förstört min ytterdörr och tagit mig med till psykiatrin i Huddinge. Och nu är jag, de släppte inte hem mig härifrån, utan nu är jag fast här för observation liksom. Jag fick inte med min laddare, men här finns laddare på rummet. De här där, de där lådorna på väggen har laddare, så att jag kan köra en kort ladd live, för att de tog min mobiltelefon och den har nästan laddat ur och jag har inte hunnit ladda upp den liksom. Så. Så att, ni som aldrig har varit på psykiatrin, så här ser här ut liksom. Jag ligger på en sån här säng här. Så finns det badrum, finns det. Vi kan gå in och titta. Jag kan ju fan visa det då när jag är en gång. Så här ser det. Här är min säng. Jag har ingen annan här i rummet. Här är mobilladdare. Och här är säkert en blodfläck eller något. Jag vet inte vad det där är. Sen finns det liksom typ en toalett. Så det ser här ut. Så. Iskallt det här också. Jag är arg mest. Jag känner fruktansvärt förbannad är jag. Om jag ska säga om jag gör något. Jag ville bara åka hem, men de släppte inte iväg mig liksom. Och det är min familj som har anmält mig liksom. Min exman och syster har anmält mig till psykiatrin och skrivit att de inte känner igen mig mer liksom. Att jag har blivit personlighetsförändrad. Liksom. Jag har blivit tvångsomhändertagen av psykiatrin på grund av anmälningar. Så är det någon läkare någonstans som jag aldrig har träffat som har skrivit ett papper om att de får hämta mig, så att polisen hämtade mig idag helt. Jag visste inte ens att de skulle komma, utan jag låg bara hemma och sov på sängen. Jag hade ingen aning om att de skulle komma ens. Och polisen som kommer och hämtar då. Lagen om tvångsomhändertagande. Eller lagen om tvångsvård eller vad den heter. Sen pratade jag, fick jag sitta och vänta i evigheter här. Och sen fick jag prata med en läkare. Och hon bara, varför har du inga vänner? Varför har du inte det ena och det andra? Liksom. För att jag vill ha det så, helt enkelt. Du kanske isolerar dig väldigt mycket och så. Vadå isolera mig? Fan, jag är ute och festar hela tiden ju. Liksom. Och sen så sa hon, ja, vi behöver hålla kvar dig här för observation, liksom. Så frågade jag om de får det, så sa hon att hon, enligt lagen så får de hålla mig i 24 timmar. Så att de får ju släppa hem mig, men de valde att inte göra det. För att när man är, att, det kan ju vara att du är lite manisk, känns som att du kanske kan vara lite manisk liksom. Jag släpper inte in här någon nu. Så här mysigt det här liksom. Och de kommer att komma in här. Jag kommer inte släppa in någon. De kommer att komma in här liksom. Med jämna mellanrum hela natten. Och
kolla på mig. Det känns så här, jag är förbannad. Jag vill hem, liksom. Jag fryser, här är kallt. Här ekar. Jag vill hem, liksom. Jag vill inte vara här, liksom. Varför ska jag ställa upp på den här skiten för, liksom? Om jag sa till henne att om jag vill ha kontakt med psykiatrin, så då tar jag kontakt med psykiatrin, liksom. Och det har jag gjort förut när jag... Att jag har ju förut, om jag har behövt psykiatrisk vård, så har jag sökt den själv, liksom, varenda gång. Så. Och att jag är personlighetsförändrad är jättekonstigt, liksom, för att varför? Det här är människor som inte har träffat mig på flera år, liksom. De har inte träffat mig, de har ingen aning om hur jag är. Jag kanske är lycklig, liksom, vem fan vet. Det har inte hänt någonting som gjorde att de kom hem till mig. Det enda var att jag blev anmäld till psykiatrin av människor som är oroliga. You know. Och det är jävligt konstigt. För om människor är så människor i min närhet som är oroliga. En granne, min ex och min syster nämndes vid namn. Nej, inte rätt psykiatrin. Jag vet inte vad det är för jävla psykiatri. Huddinge sjukhus är. Och jag är fast här. Jag kan inte åka hem ens, fast jag vill. Nej, jag vill inte ha det här. Jag vill hem och vara i fred från de här jävla fittorna här. Alltså. Jag vill inte alls vara här. Så. Varför ska jag ligga här bara för att någon människa som inte jag ens umgås med, om de är så oroliga för mig, de här människorna, varför ringer de inte på dörren då och frågar hur jag mår, om de kan hjälpa mig med något? Nej, det gör de inte. Utan de ringer till psykiatrin istället. Så. Kysst, liksom. Jag vet inte, de sa att hur länge jag ska vara här. De sa att de får hålla mig i 24 timmar för observation. Och jag mår. Jag är arg. Jag är arg och förbannad. Jag låg hemma och sov. Och gjorde ingen för när. Tre poliser bryter upp min dörr. Sätter mig i handfängslar. Kör mig till psykiatrin. Där de låser in mig för observation. Liksom fan. Jag har inte sett vad de ringde sen en låsmed. Alltså de tog en kofot och bände upp den, liksom. Och jag har en ståldörr, så de kämpar ju ett tag, liksom. Så. Och jag vet inte, sen så tog de ner mig och så frågade jag, liksom, att vad händer med alla mina grejer? Nu har jag inte ens en dörr i lägenheten. Vad händer med allt? Tänk om jag blir rånad nu medan jag är på sjukhus, liksom. Och då sa de att de ringer en låsmed. Och så fick jag sitta ute i polisbilen och vänta. Fan, en timme kändes det som. Vi satt där ute och väntade på att låsmeden skulle fixa med min dörr. Jag vet inte, jag fick nya nycklar, men jag vet inte. Alltså hela dörren gick ju sönder, liksom. Så jag såg inte hur det blev där nu sen. Men jag fick nya nycklar till dörren. Om jag får äta, ja, de frågade om jag ville ha mat och någonting att dricka, men det ville jag inte. För jag åt ju redan middag hemma och jag ville inte ha deras äckelmat. De har säkert psykofarmaka i den, liksom. Droga mig. Jag har liksom ätit redan, jag vill bara åka hem och sova, liksom. Jag vet inte, de säger att de ska ha mig här i 24 timmar. För det kanske finns något tecken på att jag kanske är lite manisk, liksom. Fy fan vad arg jag blir. Massa människor som aldrig har träffat mig förut, liksom. De har aldrig träffat mig förut. De har inte träffat mig på flera år. En sån jävla granne som påstod dessutom att den här grannen har ringt polisen på mig flera gånger på grund av störningar. Vilket inte är sant.
liksom. Jag har inte haft några poliser hemma hos mig. Ja, min syster har jag ju inte träffat sedan 2019. Vi har ingen kontakt. Hon har bara sett mig på sociala medier. Min exman och jag ligger ju i en vårdnadstvist, så det är ju jättetrevligt för honom att anmäla mig till psykiatrin, liksom. Så. De har tagit mig för att det har kommit in anmälningar mot mig, att jag har blivit personlighetsförändrad. Det var den förklaringen jag fick. Jag har inte fått någon annan förklaring. Jag tycker det är en jättebajsig förklaring faktiskt. Det här ser här ut förresten. Så nu ligger jag i det här liksom rummet. Med sådana fönster liksom. Ja, min mobil kommer att ladda ur snart. Men att jag är liksom glad att jag inte har någon rumskompis. Så. Räcker med att ett syre. Ja, jag är fan arg. Alltså fan arg nu alltså. Jag störde ingen. Och jag var jättearg på de där poliserna. Så att jag var så arg. De satt och fan handklova på mig liksom. Får man ens göra det liksom? Som att jag låg bara hemma och sov. Jag hade käkat råd kött, färs och tacos liksom. Och druckit lite vin och så hade jag lagt mig i sängen och så somnat liksom. Och sen så kommer polisen och sen så nu är jag här liksom. De satte handklovar på mig. Jag frågasatte det. De sa att det räcker med att jag lite. Det var att de höll i varsin arm liksom när de gick ut. Och jag var jätteirriterad för att de höll i mig. Så jag sa, måste ni hålla i mig liksom? Jo, vi måste det. Och liksom, det räcker med att man lite drar bara så får de tydligen sätta handklova på en. Jag var jättesur på de jävlarna. Tänk om jag får betala dörren nu också. Jag har inte råd med det liksom. Nej, men det är ju inte så roligt. Jag ligger ju faktiskt i en vårdnadstvist just nu liksom. Så det är ju inte så där jättebra att jag hamnar liksom på tvångsvårdpsykiatrin liksom. Och det är min exman som har ringt också på mig. Det har liksom, polisen hämtade mig, lagen om, vad heter det? Jag vet inte, de sa på grund av att det är någon läkare som har fått anmälningar och tagit ett beslut att jag måste tvångsomhändertas liksom. Så de har hämtat mig med polis hit till psykiatrin i Huddinge ligger jag nu. Upp, så. Och jag var tvungen att prata med en läkare och sen har de mig på observation här liksom nu då. Ja, det är min exman, min syster och en granne nämndes när jag frågade. Så det var ju trevligt liksom. Jävla Judas liksom. Folk hugger en i ryggen. Undras varför inte jag har kontakt med dem. Undras varför jag skilde mig liksom. Svårt att fundera ut liksom. Om jag har haft LPT innan? Nej, jag har aldrig blivit tvångsomhändertagen innan. Jag har varit i kontakt med psykiatrin innan när jag brände ut mig. Och då sökte jag själv hjälp faktiskt. Så. Jag har även varit in på psykakuten några gånger. Jag vet inte om jag har varit en eller två gånger inne. När jag har mått dåligt. Så. Senast efter att jag brände ut mig då. Efter ett av jobben jag hade. Så då var jag hos psykiatrin. Bland annat här i Huddinge. Men jag har aldrig varit intagen för det. Så. Men nu sitter jag här i ett jättestort rum. Och de kommer att komma och kolla på mig. Med jämna mellanrum. Jag får inte filma dem, sa de. För då kommer de att ta mobilerna av mig. Så. Nej, jag får inga mediciner. De frågade i och för sig om jag kommer att kunna sova i natt. Så att om jag hade sagt att jag inte kan det, så hade jag kanske fått något. Men att jag hade druckit vin innan till middagen, så jag tror inte att det är så jävla bra att ta sömnpiller på det. Och jag är inte så jävla kåt på sånt alltså.
Jag vet inte vad avdelningen heter alltså. På riktigt. Jag vet inte ens. Så det är liksom en... Jag ligger inne för observation på någon sorts psykiatriavdelning här på Huddinge. Jag vet inte vad den heter. Varför jag får LPT? Därför att det är folk som har ringt till psykiatrin och påstått att jag är personlighetsförändrad. Så. Så fuck me liksom, det här är så mysigt. Snart kommer det att ladda ur här, jag kommer att få använda de där trevliga boxarna där på väggen till att ladda. Ja, så. Så får man liksom två kuddar och ett täcke. Och så tvingade de mig att ta en t-shirt också, för de sa att jag kunde inte gå runt så här naken på avdelningen liksom. Så jag fick en t-shirt också, men den kommer jag inte att använda för att jag är arg. Ja. Jag har toa, ja. Den är där. Där är en toa, en dusch liksom, och ett handfat. Jag vill inte ha någon hjälp, jag vill hem och sova liksom. Jag fattar inte varför alla ska jävla fittas med mig hela tiden, jag orkar inte liksom. Och det är sådär, när jag sa att är det något annat som vi behöver veta om dem, säger nej, sa jag bara liksom. Ja, men när man har läst så mycket psykiatri som jag har gjort, så kan det, man kanske kan lite i sin fantasi komma på att jag kanske, du skulle kunna vara lite manisk. Så, nej, jag är så trött så jag håller på att ögonen faller ihop. Jag låg och sov när polisen hämtade mig, liksom. Society's enemy number one, liksom. De tog med mig för att folk hade anmält oro liksom. Jag vill inte vara stark, jag vill bli lämnad fucking i fred liksom. Jag har så mycket annat som jag måste ta hand om. Jaha, men nu får jag ligga på psykiatrin istället liksom. Shit coolt liksom. De säger att de behöver ha mig här på observation. De får hålla mig i 24 timmar liksom. Så vi får väl se. De kan hålla mig, de får ju släppa mig innan också. Men jag vet inte. Liksom. Nej, jag har inte förändrats. Jag har inte träffat de här människorna på länge. Jag känner dem inte, de bryr sig inte om mig. Alltså jag har skilt mig. Jag har blivit arbetslös. Jag lever ett helt annat liv. Jag är kanske lyckligare än när jag slapp vara gift och umgås med de här människorna. Liksom. Det kan ju vara det. De har inte sett mig på flera år. Liksom. De har inte träffat mig överhuvudtaget, nästan alls överhuvudtaget. Till exempel min familj har träffat väldigt lite överhuvudtaget. Så de har ingen aning om hur jag är. Liksom. De känner inte mig. Liksom. Så att, nej, jag har inte ändrat personlighet, men att jag har ju blivit äldre, det har gått några år som vi inte har snackat liksom. Så de vill mig bara illa, det är vad jag känner. Jag är arg och ledsen och trött på det här. Framförallt är jag arg. Jag är liksom frihetsberövad. Det är som ett fängelse alltså, det här. Jag är satt i fängelse. Psykiatrifängelse. Helt utan att jag har blivit någonsin diagnostiserad av någon för någonting. Så. Och jag har inte gjort något heller. Jag låg hemma och sov liksom, när de kom och hämtade mig. Det här är inte för mitt bästa. Jag mår dåligt av det här. Det här är för att knäcka mig och jag är sur. Liksom. Jag vill hem.
Ja, jag får nu avbryta min live här snart för att jag har nästan ingen ladd kvar på mobilen och så. Och snart kommer de hit och glor på mig liksom. Och ja. Jag vill inte svälja. Varför ska jag svälja min stolthet för? Får inte jag ha min stolthet? Jag har inte så mycket annat i livet, men kan jag få ha min stolthet? Eller är det väldigt viktigt för er att jag inte har den? Liksom? För jag tror att det är väldigt viktigt för er att jag inte har min stolthet. Liksom. Så nu ska jag gå och faktiskt sätta den här mobilfittan på laddning. Liksom. För nu håller det på att ladda ut. Men liksom... Nu vet ni vad som hände idag. Jag vet inte vad ni hörde på liven och vad som ni inte hörde. Men för att jag var inte förberedd att polisen skulle komma. Så det var inte riktigt det jag hade planerat. Men som sagt, jag får väl säga godnatt och ladda telefonen och gå och lägga mig. Liksom för att, ja, satan liksom. Kan man aldrig få vara lycklig? Kan man aldrig få vara lite lycklig? Kan jag bara få vara liksom, helvete. Så, godnatt med er.